Också en liten information angående Zlatan. Jag har under en tid funderat hur man ska kunna bevara hans hysteriska form, om man säger så, till sommaren. Det tror jag säkert några av er har tänkt också. Och jag funderar på det. Jag kan inte påverka hur matcher och så i Paris. Han har spelat väldigt mycket matcher. Han kommer att spela väldigt mycket matcher. Så det jag har funderat på, det jag erbjöd honom för någon vecka sedan när jag pratade om honom, det jag får stå över till matchen mot Turkiet. Han har tackat ja här idag när vi pratas. Vi sa att vi bestämmer oss idag här när vi träffas. Och han kommer alltså inte att spela mot Turkiet. Och jag tror att det är bra för honom. Annars så skulle jag inte ha kommit med den erbjudandet. Och i slutändan så är det då bra för oss i laget också. Om man då kan ha den så att säga, energin som jag hoppas han ska kunna få med en sån vila här också. Yes, frågor. Då har vi en mick där. Åker han med till Turkiet eller stannar han kvar i Stockholm? Nej, han får ledigt. Så han får någon extra ledig dag.